Jag spelade, på tal om gulliga kul spel. Eller det är väl bara jag som tycker att det är gulligt kanske. Men vad heter det här Cube, ja, precis. Det är precis vad det heter. Cube? Ja, Cube. Det är ett jättebra spel. Det är väldigt stort dock. Alltså det, och det kan jag känna är lite... det blir lite svårt, liksom. För att det är en himla stor värld. Universum. Så det är väldigt svårt att hålla sig on track. Okay. Man är liksom tvungen att spela det väldigt, väldigt intensivt. För att inte glömma bort vart man är eller vart man är på väg. Vart man har varit, vart man inte har varit. För du kan liksom gå tillbaka hela tiden till alla ställen du har varit. Ja. Och tanken är då att du ska samla kuber. Det är ett väldigt bra spel. Men det är väldigt stort och väldigt... Alltså det är ett koncentrationsspel. Ja. Vad hette det, sa du? Vad hette det? Cube. Oj. Jag tror att du dog, Susanna. Din connection försvann. Det kollar vi upp. Hallå? Jag såg det, Susanna. Du pajade din Skype. Vi fixar det. Gamersnacks. Vad käkar man när man gamar? Ja, du kollar på PS4. Ja, vad fan kollar man då? Eller vad snacksar man då för någonting? Jag brukar äta ostbågar med ätpinnar. Det är lite jobbigt, men man blir åtminstone inte kladdig. Nu ska vi se om det här funkar då. Om hon kommer tillbaka. Beef jerky. Gött. Beef jerky. Helst ska man ha beef jerky. Alltså, inte beef jerky utan sån här mumsig renskav. Sån här torkat renkött. Jag har beställt. Hallå. Online. Hallå, hallå. Välkommen tillbaka. Tack. Det har jag beställt på internet flera gånger. Så jäkla gott. Du är lägre än Skype i alla fall. Ha? Min Skype är trasig på något vis. Jag vet inte fan vad det är fel. Alltså. Something is wrong with Skype. Something is wrong. Eller så är det min padda. Det är någon som har hackat sig in i den. Och, eller något. Ja, just det. I don't know. Jag fick någon jättekonstig vänförfrågan på Skype för ett tag sedan. Asså? Och sen... Och grejen var att jag snackade med Daniel samtidigt. Mm. Så jag var liksom inte medveten, eller vad man ska säga, om vad jag gjorde. Om vad som hände runt omkring dig? Ja, men typ. För jag trodde, alltså samtidigt som det började liksom krångla när jag pratade med Daniel. Ja. Så då skulle jag liksom svara och lägga på. Ja. Och då trodde jag att han ringde upp på Skype istället. Och så funkade inte det, som tur var. För sen senare så såg jag att den här personen hade skrivit och bara, ja, det var en massa snusk, en massa dumheter, en massa trams liksom. Så trams. Då bara block. Nej. Du får beef jerky varje månad. Det är nice. My god. Det är ju helt fantastiskt. Beef jerky, det är gott. Scarcrow, Discord. Nej, jag och sister Susanne kör inte via Discord, utan vi kör via Skype. Jag visste inte, går du att köra videosamtal via... Kanske det gör jag. Jag vet inte ens vad det är. Via Discord. Var det du skickade länk till? Ja, men precis. Ja, det kan man göra. Videosamtal. Som jag har helt och hållet glömt bort att kolla vad det var. Ja, det får du göra nu. Det kan du göra. Kan du göra det omedelbart? Fast stabilt. Ja. Discord är nice faktiskt. Jag har en egen Discord-kanal som man kan ta och joina om man skulle önska. Det finns här nedanför i under videon.
Ravlor's Place. Jag vet, ingen fantasi alls med det namnet. Discord är som ska vara stabil. Okej, ja. Då är det väl det man ska satsa på då kanske. Heja valfri fristummar. Räcker det med att träffa honom nu eller måste du träffa honom i en särskild... Ja, jag måste träffa honom när han har munnen öppen. Jaha. Jaha. Upps. Skype plus Messenger är lika med Discord. Ja, okej. Ja, jag ska se här. Det finns en del saker man inte kan göra i Discord har jag märkt. Och det är till exempel något som jag... Jag delar ju min skärm med dig nu. Mm. Via Skype. Och det tror jag inte man kan göra via Discord. Inte vad jag vet i alla fall. Ja, det är ju lite tråkigt. It's a little bit tråkigt, yes. It's a little bit tråkigt if you can't do that. Yes. For talking Yvonne English. For two talking. Va? For two talking Yvonne English. For two talking, yes. She's talking like this. Very konstigt. Får en stor plastlåda med jerky i varje morgon. För massa liksom. Oh my god. Why? How? Give me the link. Hur signar jag upp till detta? Jag vill också ha en stor plastlåda med beef jerky varje månad. Jag skulle aldrig behöva handla mat igen. Leva på beef jerky. Du skulle bara äta beef jerky hela dagen. Ja, men typ. Gud vad tjock jag skulle. Det är mer att älska. Nej, så roligt var det faktiskt inte då. Han dog direkt. Det var roligt. För mig handlar det nog främst om alltså, att Google äger Discord. Okay. Ja, just det. Jag är ju här på... Windows äger Skype, ja. Nej! Singel! Windows äger Skype. Google äger Discord. Microsoft. Ja. Men allvarligt. Vad fan, Patrik? var kan jag anmäla mig till det här? Vad kostar det? Vad är det för något? Jag vill också ha jerky varje månad. Kan jag inte. Ja. Ja, du får gärna lämna en länk. Mm. Gör hemskt gärna det. Jag funderar på om jag behöver... Vad är klockan? 27. Jag kanske behöver gå och köpa groggvirke. Jag skrev upp mig vid en kund på jobbet som skämde bort oss när vi jobbar med hans bil. Ah, okej. Jag vill också ha en sån kund. Synd att jag kluckar och inte... Jobbar med service. I guess. Nu. Attans. Alltså det är inte lätt det här. Oj då. Just det ja. De får inte nudda där. Vadå? Får inte nudda? Får de inte nudda väggarna? Eller? Nej, alltså jag får inte... Susanne Wilke först. Skål med Cartis Yard. Susanne Wilke först. Nu förstår jag inte vad du menar, Scarfro. Alltså, Wilke. Det kostar 600 kronor i månaden. Ah, okej, okay. Nej, fattig student då. Så, nope. 600 kronor. That was mycket. That was mycket. It was very much. Fucking jerky liksom. It was a little bit för mycket för mig. För... Yes. Okej, skål. Skål!
Varför är det inget ingen musik eller något? Vad sa du, varför det inte är? Det är väldigt tyst tycker jag. Har du inte igång swingen? Det är så tyst. Jo, det har jag, men jag hör det inte därifrån eftersom jag stängde av allt. Jag håller på att pilla med några jäkla ljudinställningar. Jaha, det är ljud där. Ja, men då så. Då gör det ju inget. Då spelar det inget. Jag höjer dig. Ska jag ha det lite högre så? Du får träffa en gammal halvdöd rik gubbe. Åh, nej. Det är inte riktigt min grej, halvdöda rika gubbar. Alltså, du vet, det är så här. Så är det. Och han är inte halvdöd och gammal och rik. Det är så här motsatsen. Ja, alltså i och för sig, han är ju inte jätteung och fattig heller liksom, i och för sig. Jag dricker vin från Nya Zeeland, var det. Det här vinet är från Nya Zeeland. Kings Bay heter det. Min polare som jag var ute med förra helgen glömde det hemma hos mig. Oh! Just det. Det var väldigt roligt. För vi var ute på Harris förra helgen och för hon fyllde vin eller fyllde år. Fyllde vin. Ja, fyllde vin. Hon fyllde hon sig med vin. Det gjorde hon också i och för sig. Men vi var ute på Harris och vi hade skitroligt. Ja. Och dansade fult och allting var så här wow. Det var fantastiskt så här, roligt. Brydde sig inte om någonting. Ja, men det var skitkul alltså, verkligen. Och det roligaste var ju att alltså, folk hängde ju med på det här fuldansandet och oseriösa allting. För jag menar, alla ska vara satan seriösa jämt. Man går på krogen och bara, syns mina tuttar. Men jag blir så trött. Så jag bestämde mig och liksom bara var så ful som möjligt. Så i vilket fall som helst, vi dansade och så ställde vi oss lite vid sidan av dansgolvet och typ stod där, rörde sig lite i takt med musiken och typ stod och snackade bara. Och så kom den här låten på Highwaymen, jag kommer inte ihåg vad gruppen heter. Tack så hemskt mycket, varför Patrik för followen. Woohoo! All right. Det är Hoffmaestro som har gjort den låten. Ja, okej. Den låten kom på och jag bara, den här låten är skitbra. Och precis när jag sa det så var det någon snubbe som liksom dansade i närheten av mig och min polare då, Linda. Och, går ni ofta hit eller? Ja, men typ lite den så här. Men jag menar, jag är inte den som är den. Jag snackar med alla liksom. Så ja. Jag bara, hej så här och hälsade väl och var glad som vanligt. Typ. Och han bara, det här är en bra låt liksom. Och jag bara, visst, jag gillar country. Gillar du country, säger jag. För jag tycker att den låten är lite country. Och han bara, men det gör jag. Det är country bra liksom. Gillar du bluegrass, säger jag då. För bluegrassmusik uppskattar jag. Så här. Han bara, ja. Helt loss så här. Och då blir jag så här, vet du ens vad bluegrass är? Och han liksom alltså han svarar så här, nej, men det behöver vi inte prata om nu. Precis som det är jättesvårt att förklara vad bluegrass är, vilket det inte är. För det är egentligen bara att säga att det är akustisk country. Och sen
Och så skulle jag ju återberätta detta då, för det var ju ganska tydligt att han bara sa ja, för att han, jag vet inte, men han sa ju bara ja, och så hade han ingen aning. Bluegrass är humor. Det är bra. Jag gillar bluegrass. Bluegrass är inte humor. Du går med laserstrålar helt utan att det är någon som överhuvudtaget kan visa sig till att det kommer laserstrålar. Det var ju bra. Så bra, Fred. Det kommer ju bli bra. Får ragea lite. Jag försökte liksom, så kom Linda tillbaka, hon hade varit iväg och hämtat öl åt oss. Så kom hon tillbaka och så skulle jag berätta det här för henne. Och då var han helt plötsligt jättenära. Alltså sådär, verkligen in my personal space. Man, don't. Så. För när jag stod och lutade mig fram och viskade eller liksom pratade in i Lindas öra, så kände jag helt plötsligt att han hade hakan på min axel. Det blev lite så här: wow, god damn it man, go away. Och då insåg jag att okej, den här snubben, han är här av en anledning och ingen annan. Så då sa jag det till honom att alltså, är du ute efter att ligga så pratar du med helt fel tjej. För jag är ihop med en banjunk, så där. Och han såg jätteförorättad ut. Han bara, nej, är jag inte. Och sen dansade han typ 2 sekunder bredvid oss och sen dansade han bort. Sakta men säkert. Sakta men säkert. Ja, det var. Det var så himla roligt. Hela situationen var så. Sen såg jag inte honom på hela kvällen. Patrik, sist jag var på dansställe så bjöd bartendern mig på dricka hela kvällen. Sen frågade han om jag ville följa med honom hem. Det är asnice. Följde du med honom hem? All right. Ja, gjorde det. Väntar spänt. Var det en snygg bartender? Nej, du kan inte köra in i den. Jag blir lite förvirrad också, för jag tittar på dataskärmen där liksom streamen är, och sen så tittar jag samtidigt, alltså växlar, så att jag hänger inte med riktigt helt dåligt. Ja, just det. Ibland. Jag vet inte riktigt hur jag ska... För jag kollar på chatten samtidigt som jag kollar på spelet. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska ta mig an den här bossen. Tack för komplimangen, men inte lagt åt det hållet. Ja, okej. Ja, okej. Alltså, gay funkar. Hur full var du? Putrik. Man är inte gay för att man suger av en kompis. De kanske inte var kompisar. Vadå, inte kompisar? Han hade bjudit honom på att dricka hela kvällen. Jag tycker det ska räcka också. Då är man väl kompisar. Tillräckligt i alla fall. Det där är typ alltid en bra taktik, Walter. Men det är typ, jag kan inte göra så mycket annat. Det är liksom i sådana fall att lista ut exakt nu vad här är långsamt. Paradadada, parada, parada. Nu la syrrans, vad heter det, Skype av igen. Kan det gå? Då får hon helt enkelt ringa tillbaka. Vad händer då i chatten? Nu kommer den upp i mitten också. Ja, hey. Hallå. Hej! Sorry. No probs. Ja, jag undrar också vad det är som orsakar den där crashen. Ja. Hela tiden. Eftersom det händer om och om och om igen. Men det är ju någonting. Ja, för du använder iPad-varianten. Ja. Ja, och det är ju, alltså det är ju bara för att jag har ju ingen. Jag har ju ingen cam på min dator. Nej. Så det är ju därför, liksom.
Kanske skulle använda mobilen istället. Eller din gamla telefon. Fast jag var bjuden på att dricka av 4 stycken ordningsvakter med gång med, bara för att jag såg till så deras kollega fick spark. Nej men! Nej, varför gjorde du det? Varför fick han spark? Nu blir jag nyfiken. Varför fick han sparken? Du såg till så deras kollega fick sparken. Varför det? Var han dum? Vad gjorde dålig han? Kollega. Susanna heter jag. Just saying. Hur gammal är din Twitch-profilbild? My bad. Alltså, typ några månader det har växt ut här. Jag tänkte jag skulle spara ut det igen och försöka se ut som en... Ja, jag vet inte. Vanlig tjej. En stund. Se som en prova vanlig det. Tjej med jättelånga flätor. Ja, ah, tänkte jag. Sådär en 14-årig. Sådär en 14-årig och dessa. Ja, men jag tror den bilden är nog från förra sommaren, tror jag. När under tiden jag jobbade. Fortfarande. On the school. Ja, den där bilden är tagen på när jag sitter och rastvakt. På fritids. Väldigt lugnt är det att vara rastvakt när man är på fritids. På sommaren, kan jag säga. Kolla din profil så vi ser vad jag tycker. Ja, det kan jag absolut göra. What the in the what? Vad, nej, vad är det här? Kan jag klicka där och se det lite större? Vad är det? Är det... Öppna bilden nu. Vad är det? Vad är det du håller i? Om du håller i det. Det är en mask. Är det nej. Det ser ut som en sån där Halloween mask. Hej Speedbows! Tjena! Det går alldeles dåligt, går det. Han hoppade på mig så jag bröt hans arm, så vart det rättegång. Men jag vart friad och han åkte dit. Ja. Så han fick betala skador som med medan hans kollegor tyckte det var skönt att bli av med honom. Ja, det var ju skönt. Ja, jo, det... Så då bjöd de på dricka sen efteråt för att vara gött ja, att han fick sparken. Här går det lite sådär för att svara Speedman. Går lite sådär. Jag vet inte hur många gånger du har provat den här bossen nu. Men vi pratar skit mest bara. Rätt många gånger har jag kört den här bossen. Det är, ja men det är skalkor. Det är en sån det är, så den Halloween masken. Eller det, ja, det påminner lite om det i alla fall. Ja, vad jag tycker, ja, nej, men du ser väl ut som en stilig, kompetent kar, tycker jag. I don't know. Har du gjort den själv, eller vad är det för något? Jag går jordnötter också, det är inte vetigt så bra. Nämen! Både dricka och jordnötter. Ja, jag menar ju, dricka ju en sak, men jordnötter. Alltså, ja, något måste man ju ha i magen. Så är det ju. Ja, varsågod. Men ja, jag blir lite nyfiken på vad det är för... Vad det är för något. Ja. Min bror jobbar med masker. Nej, vad kul! Gud, vad intressant! What? Dricka jordnöt? Nej, alltså... Man äter jordnötter. Det gör man. Vad kul! Har han typ någon Facebook-sida man kan kika på? Eller se vad han har gjort för något?
Sånt där tycker jag är jättekul. Jag är lite ledsen på att, för det gick någon serie, jag kommer inte ihåg vilken kanal det gick på. Inte Facebook, vad fasen hette det? Där man tävlade i maskläggning. Och ja, smink och sånt. Det var skitfram. Earth nuts. It is not normal nuts. It is. Normala nötter. Kan man freebasa morötter? Masters of... Det har han. Då ska jag omedelbart gå in och kika på detta och se. Enköping, stämmer det? Eller... Nej. Det är ett sånt extremt litet fönster att få in en bomb i hans jävla mun där. När han spottar raketer. Jag har inte Instagram. Jag har aldrig riktigt liksom. Ja, nej, okej, då är det helt rätt. Eller är det? Nej, Lion här. Här har vi skulptur och grejer. Wow. Har han en dödskalle som profilbild? Han är introvert bara, sorry. Nej, men herregud. Det är väl inget att be om ursäkt för. Jag har jättemånga vänner som är introverta. Som inte vill umgås med mig. För jag är lite extrovert. Du umgås med allt extremt intensivt. Ja. Pratar med alla i alla fall. Instagram.com. Snoka. Nej, vad hände? Jag får inte gå in och titta om det inte är så att jag... Instagram. Ja, men jag får inte gå in och titta. Nej, eftersom... du måste ha en användare. Ja. Det var så länge sedan jag använde min Instagram. Men gud, nu har jag kommenterat något som jag inte kommer ihåg att jag kommenterat. Vadå? Ja, just det. Nej, det var bara en sån här skitfuntig grej. Typ ditt mellannamn och det sista du åt, eller senaste du åt. Det är ditt, typ, ja, jag vet inte, fighternamn. Men det sista jag käkade var falukorv, så att, alltså... Du kan liksom inte pussla ihop det på något vis så att det blir ett coolt warrior name eller så här. Liksom Kristina Falukorv, bara nej. Det blir inte bra. Nu klarar du det här snart, Torsten. Nej, jag gör inte det. Det tar nog lång tid innan jag klarar det här. Men är det här verkligen sista bossen? Ja. Upps. Fastnade jag bland mina egna bomber. Aj då. Men jag... Åh, jag hittar honom inte. Vad är det du inte hittar? Där bodde mitt ex innan jag flyttade till Upps. Ja. Så kan det vara. Ja, nej, men jag letar ju efter han
John Peltokangas. Then ja, art. Med maskerna och latexgrejerna. Ja, precis. Men jag är lite... Jag tror att det är den här snubben. För här var det väldigt mycket skulpturer och grejer. Rätt coolt, måste jag säga. Jag såg typ... Vänta. Nej, men jag såg... Om jag tror det var igår, för jag snackade med morsan igår, ja. Om mitt, det här konstprojektet jag pysslade med kortor och grejer. Med vad? Men jag hade alltså en uppgift från skolan, ja. Eftersom jag läst bildlärare just nu då. Eller jag läst bild nu. Jaha, nej. För att bli bildlärare. Ja, men jag kan säga så... Alla vet om det. Mm. Och så fick vi en uppgift där, som hette typ platsens ande eller något sånt där vi skulle då göra en skulptur någonstans på en plats liksom. Så. Och så skulle vi då eventuellt... Tack för länken! Beskriva platsen, vi hittade en ande på och vi ska göra den här skulpturen eventuellt då i miniatyr om vi tänker att vi ska göra det i något annat material när den väl ska stå där och så. Och eftersom jag är så jag vet inte, kaos, plottrig, jag vet inte, men jag tänkte att jag ville göra någonting i min framtida trädgård eftersom jag har bestämt att jag kommer att bo ute i skogen alldeles själv. För resten av mitt liv med typ 28 katter eller något. Så tänkte jag att ja, men då gör jag någonting i min framtida trädgård. Och oj, jäklar. Ja, precis. Ja, men då var det han jag hittade på Facebook också. Nice. Snygg stuff. Ja, verkligen. All right. Gött, härligt. Jävligt sant. Schyssta grejer. Jävligt schyssta grejer. Ja, men lite så all over. Så bestämde jag att jag här in, alltså in i stan, det är väldigt svårt att hitta en ande in i stan, tycker jag. Det är alltid så stressigt in i stan. Så att, jag tänkte, min trädgård, min framtida trädgård, där ska jag skapa någonting, jag ska göra någonting till min framtida trädgård. Just det. Och då tänkte jag att jag skulle göra en fairy garden typ, fast inte riktigt så. För jag vill inte ha de här små söta feerna som fladdrar omkring. Och jag vill inte ha en massa trams. Vill jag inte. Utan jag tänkte typ att man kunde göra någonstans på något träd. Kunde man sätta en skorsten bara. Inget mer. Bara en skorsten. Liksom. Ja, just det. Eller här vid den här stubben placerar jag ut en brevlåda. Inget mer. Så. Och sen... En liten brevlåda. Ja, givetvis. Så. Och... tänkte jag. Och då snackade jag med morsan. För att hon skickade... Jag lånade hennes trädgård lite som inspiration. Så här. Och... Då fick jag en massa bilder av henne. Och så diskuterade jag ju givetvis med henne lite också. Hur hon tänkte... Hon ville ha sin fairy garden typ. Ja, just det. Och då skickade hon länk till mig igår. Artsy, ja lite. Då skickade hon en länk till mig igår alltså från typ YouTube, på en video. Med en kvinna som gjorde ett hus. Och
för min, alltså för min tanke och mitt konstprojekt för min trädgård är det lite för stort. Det är lite för mycket att ha ett helt hus. Jag vill ju bara liksom förmedla känslan att någonting eventuellt kanske bor i min trädgård. Ja, just det. Liksom. Alltså det ska vara diffust, det ska vara lite mystiskt. Men det var ett riktigt, riktigt häftigt projekt. Alltså det var riktigt coolt. Och hon gjorde eget, alltså egen lera typ, som hon gjorde utav, hon blandade eller mosade ner sån här äggkartonger med vatten. Och sen kramade hon ur all vätska ur dem när de var liksom ihopgiggade, mojsade. Så kramade hon ur all vätska ur dem och sen blandade hon det som var kvar utav kartongerna med vanligt trälim. Okay. Så att det blev någon slags leraktig typ. Och sen så la hon det här på typ någon ballong. Och så byggde hon med kartong och grejer och så la hon på det här geggan. Och så typ målade hon det och så var det ett hus. Ja. Ascoolt! Verkligen. Oh, nice. Alltså, ja men mind blown. Det var skithäftigt verkligen. Ja. Så... ja, alltså man skulle ju kunna göra något sånt för att det är kul. Men samtidigt så tänker jag också, ska jag ställa ut det här i, alltså utomhus, i en trädgård. Och så tänker jag då på att ah, den här geggan och leran, den är gjord av kartong och trälim. När det regnar på det så kommer det att bli förstört. Det är ju inte så kul. Så då måste jag ju hitta ett material som håller sig ute i trädgården och så vidare. Ja, just det. Alltså, det blir ju världens jättelång också. Men det var en väldigt häftig video i alla fall. Det var coolt och snyggt gjort, alltså det blev jättefint. För hon, alltså, hon limmade på det här huset liksom små kartongbitar, ja. Så att det såg ut som att det var tegel eller ja, tegeltak och du vet. Eller vad heter det? Ja, aldrig blivit på vad jag menar. Tegelpannor. Det är det. Typ, ja, typ som papier-marché. Lite så. Fast inte... Nu ska jag spela det här spelet. Jag riktigt. Kommer inte att byta förrän jag har klarat av. Ja! Nu händer det någonting i alla fall. Jaha. Nä! What the fuck? Du, alltså for reals? Ja, titta. Nu kommer jag till... jag trodde jag hade klarat det. Ja, så jag blir det. Good game! Oh no! Men det här verkar vara en hyfsad strategi i alla fall. Lite... Då fick man några lyckoträffar i alla fall, så det var bra. Ja men, alltså... Nej. Det är just det att det känns lite som att det hänger på turen här. Ja, skål. Ja, vad det? För grejen är att jag måste nämligen... Det är ett otroligt litet fönster när... vad heter det? Bossen öppnar munnen för att skjuta iväg en raket. Och det gör han varenda gång jag bombar sönder en av hans raketer. Ah. Så han kan bara få ut en raket åt gången. Så fort, precis i samma stund som den går sönder så öppnar han munnen och skjuter ut en ny. Och då måste jag vara beredd, men jag måste alltså kunna förstöra den. Och samtidigt vara någon annanstans och kunna lägga en bomb som spräcknings... Ja, du fattar. Det är jättejobbigt i alla fall. Så att det finns inte så jävla mycket man kan göra. Skulle inte du skaffa vi? Jo, det måste jag ju göra. Annars kan jag inte dricka upp min rom sen. Så...
Jag bara, virke? Vad snackar du om? Grockvirke. Ja. Ja, jo, bra där. Tack för att du påminner mig, Scarcrow. Jo, det ska vi göra. Jag försvinner en liten stund bakåt och allihopa. Men pressbyrån ligger inte så långt härifrån, så det tar bara typ någon minut att gå dit. Okej. All right. Uh-huh. Så... Ja, lite rom-hype är det faktiskt. Så ja, jag ska gå dit, jag ska köpa lite cola. Jag behöver nog bara 50 centiliter, för det är inte som en romkorn. Men, alltså, kranvatten och rom, det blir inte gott, helt enkelt. Ätbart, pappa. Jag ska snart flytta till hus. Lina, min tant, har sett folk som gör små stubbar som hus för typ 500. Ja, ja, men ungefär. Men grejen är att, alltså, har du, tänker jag, har du en schysst stubbe i trädgården, så kan du liksom bara, ja, men sätta en liten lampa eller en liten, ja, vad heter det, skorsten eller något sånt där. Alltså, bara sätta dit någon liten detalj och sen så har du typ som ett hus. Morsan snackade om, du vet, man kunde göra små dörrar och bara sätta på trästammen på träna. Okay. Och så ser det ut som att man bor, och det gör ju, du ser det ut som att man bor där. Okay. Absolut kan man göra små stubbar, men jag menar, det blir så övertydligt på något vis. Och det är lite tråkigt, tycker jag. Det är min egen högst personliga åsikt. Nu händer det något med Valfrid, tror jag. Nej, men det är mycket. Ja, men jag vet, alltså jag tycker det. Jag vill inte att det ska vara. Jag tycker Fairy Garden är jättefränt. Jag tycker att det är ett kul koncept, och jag tycker att det är liksom, alltså, det jag har sett, så blir det väldigt väldigt fint. Men jag vill inte att det ska liksom vara så här bluff in your face. Här borde den här typen av saker. Alltså, jag vill att det ska vara lite så där mystiskt. Lite svårdefinierat. Typ, ja, men typ som att det kommer, tänk om det kommer barn på besök. Så ska barnen ska vara lite osäkra på om det faktiskt bor något i min trädgård eller inte. Lite den så tänker jag. Jag vet inte. Men är hon, är Elina, din tant då, Patrik, är hon intresserad av det, alltså, vill hon ha den typen av trädgård liksom? Jag vill spola fram lite grann. Troll John Bauer. Ja, just det. Ja, John Bauer. Ja, han är B-A-U stolt. Ja, John Bauer. Jag gillar honom också. Jag tycker det är... Han har väldigt fina tavlor. Väldigt vacker konst. Du försvann det istället. Ja. Jag är ju väldigt fascinerad och tycker väldigt mycket om sagor. Överlag. Sagor och legender liksom. Fast vi kommer inte kunna ha för mycket i trädgården då vi har vildgrisar, älg och rådjur på tomten. Ja, nej, okej. Ja, det är lite synd. Samtidigt så är det ju väldigt roligt att ni har så mycket djur i trädgården. Har ni äppelträd också då, så att de kommer dit och käkar liksom? Och gillar tomtar och troll mest. Ja, men det... Ja, jag gillar det också. Jag hittade, det slutade ju med, alltså, mitt, den inlämningsuppgiften och så här, slutade ju med att det blev ingen fairy garden var, som så, det utan det blev, jag hittade på ett helt annat folk. Jag hade lite svårt att komma igång, så jag typ öppnade alla skåp och grejer här hemma och bara, fan, har jag för material, vad ska jag göra för något överhuvudtaget? Och då hittade jag en liten påse. Det här kommer ju låta helt jättekonstigt, men jag hittade en påse med ett skelett i. För länge, länge sedan så hittade jag en död räv och tyckte att, ja, men det här kan man nog göra någonting av sen. Så, eller alltså, ja, skelettet då liksom. Så det är liksom rengjort och färdigt och sådär. Och då tog jag de här kotorna. Ryggkotorna från det skelettet. Jag funderar på det, jag vet inte. Jag och gjorde ett helt nytt folk. Så det är de som bor i min kommer i... Psycho!
Var ett vildsvin som attackerar en av dem som renoverar huset hos oss. Oj, nu är vi väck. Oj, ja nej, det är inte så skoj. Blev han skadad eller hur gick det med arbetaren så att säga, han som renoverar huset eller hon? Hur hände det något eller gick det bra? Ravlor, du ser ut som Spoonie. Vem är Spoonie? Här är de. Jag är jättestolt över mina små gubbar här nu. Jag tycker de är skitsfröna. Åh nej! 16 stygn! Gud vad hemskt. Blev han stucken eller liksom eller biten eller hur alltså vad hände liksom? Vad hände? Ja, de är jättesmå. Visst är de söta. De har jag gjort. Skitstolt är jag över mina små gubbar. Han fick en beta i benet. Och så sprättades det upp lite. Ah, fasen. Aj, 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 aj. Åh, alltså bara... Alltså bara att föreställa sig det. Det är helt... Så. Oh, aj, aj, aj. Fy. Hej Valfred, är du tillbaka nu? Hej, nu är jag tillbaka. Nu kan vi se, vad har folk... Patrik skriver här. Han, vi började prata om mitt konstprojekt. Sorry. Och så att bildsvinet där. Som attackerar en av dem som renoverar hans hus. Jag ska snart flytta till hus. Lina, min tant, har sett folk som gör små stubbar som hus. Typ, får man säga. Ja, just det. Precis. John Bauer, ja, precis. John Bauer är asbra. Har du berättat om farfars John Bauer? Nej, det gjorde jag inte. Men det kan jag göra. På tal om John Bauer. Våran farfar var väldigt fascinerad av John Bauer. Han blev 99. Han dog förra året. Och han gjorde en tavla. Där han liksom skar ut i trä. Så gjorde han en tavla på. Jag tror att den heter... Hej lille pojke eller hej lille spelman. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men det är ett troll uppe på liksom en höjd. Och sen så nedanför så går den här lille pojken. Han har en jättefjäder i hatten. Och så här. Mm. Den skar våran farfar ut i trä. Och typ han la till lite egna grejer. Typ det sitter en uggla i något träd. Och, så här. Den är så grymt andra... snygg. Alltså, det är helt ja, den är alltså. Jättefin. Den är skitfin. Jag undrar om jag har en bild på den. Kolla det. På datorn. Det eventuellt har jag tog någon det. Bild för länge, länge sedan med en dålig kamera. Ja, men precis. Kamera. Ja, eller, ja men gammal, det är typ första kameratelefonen jag någonsin hade, tror jag. Scarcrow. Ravlor, du ser ut som Spoonie. Spoonie, ingen aning om vem det är. Jag vet inte heller om det. Där det finns vi som attackerar en som renoverar huset åt oss nu i veckan, så den... Jag raggar rätt, så den är inte bara, okej, shit alltså. 16 jävla stor. Det är ju asläskigt. Jag höll på att köra på ett vildsvin när jag åkte från Kalmar till Växjö. En hel jävla familj höll jag på att köra över.
Sen körde jag lite långsammare och tittade noga. Men gud, vad händer nu? Tillstånd att jaga på min mark, så var det gått här. Ja, men det är ju svinbra, Patrik. Kan jag... Nej, jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte nu hur... gjorde jag något, så nu hamnade jag utanför chatten, så nu vet inte jag vad folk har skrivit. Då måste jag kolla på reklam och grejer igen. Jaha. Ja, jo, jag hittade en bild. Jag har bild på farfars tavla. Men jag vet inte, hur kan jag dela den? Kan jag visa den? Du kan hålla upp den framför kameran. Det kan jag ju faktiskt göra. Det är typ den roligaste lösningen. Den smidigaste lösningen. Inte den absolut inte den roligaste lösningen. Inte den roligaste, men mycket roligare lösningen. Ja, men jag ska se om jag har grejer där. Ett ögonlock bara. Jag vet inte hur jävla bra det ses. Det syns, jag tror inte det gör det så bra. Men där är den i alla fall. Jag vet inte, hur bra syns det? Pass dåligt. Ja, jag tror men det. Ja, det syns ja. Lite grann. Men ni har jag grejen. Ni förstår vad jag menar. Ascool i alla fall. Jag har mycket kött hemma, så jag går bort köttet från grisen när jag plockar till mina jobbarkompisar så mycket. Åh, men gud. Ja, det är ju schysst. Det är ju jäkligt schysst. Vildsvin är ju väldigt gott också. Just. Jag tror det var på medeltidsgrejen ute på Visingsö. Ja. Om det var där något... när vi var där något år. Ja. Som de gav liksom bort prov. Man kunde liksom prova på och vildsvinskorv och hästkorv och massa sånt. Och det var jävligt gott. Jag kommer ihåg just vildsvins, eller vad säger jag, hästkorven kommer jag ihåg. Att jag gillade den väldigt mycket. Mm. Folk hade så fruktansvärt ont i rumpan när jag kom till skolan och sa att jag hade käkat hästkorv. Folk bara, aah, stackars hästarna! Oh my god, det är så synd med hästarna. Man bara, fast nej. Alltså, alla andra djur då som man dör rädar för att äta upp. Typ. Nej, men det var ju hemskt för att ha en häst. Hästar ska man ju kela med och så. Till det. Rida på också. Just det. Det är viktigast. Alltså jag vet inte, jag är väldigt så här, alltså jag är väldigt öppen för att smaka åtminstone. Alltså det är ungefär som folk säger att man inte kan äta hund. Så ja, fast man har ätit hund förr liksom. Alltså i Kina och sådär käkade man ju hund förr. Jag vet inte, det är inte så vanligt. Ja, det är inte som sagt så vanligt längre. Nu gör man inte det längre. Men jag menar... Why not? Det är ungefär som den här grejen som var den här diskussionen som var om man käkade eller drack, att man drack mjölk. Mm. Och att det var så märkligt att man drack komjölk, men man dricker inte människomjölk. Vi människor dricker komjölk, vi dricker inte människomjölk, vi dricker ingen annan mjölk egentligen utan vi dricker komjölk och det är märkligt. Jag menar, nu är vi ju uppväxta med det, så att för mig är det ju inte konstigt att dricka komjölk. Och det är ju märkligt att man skulle dricka hundmjölk eller råttmjölk eller whatever. Alltså, det är märkligt på ett sätt, liksom. Men om man tittar på det rent faktamässigt så borde det ju inte vara någon skillnad egentligen. Jag anser så här, ät vilket djur du vill, men se till att djuret har haft det bra innan. Ja, lite så tänker jag också. Alltså, jag vill ju gärna inte att det ska vara... Alltså, jag vill äta snällt kött. Liksom. Det kan ju visserligen vara svårt att veta ifall de vilda djuren har haft det bra innan. Och det har man ju inte så... Det är inte så lätt att
ta hand om de vilda djuren. Nej. Nej, men å andra sidan, då har ju de varit vilda och de har sprungit omkring i det fria och jag vet inte, bökat gräs och sånt. Ja, men precis. Nu måste jag gå iväg och handla groggvike, för annars torkar jag, ja precis. Right. Nu är vinet slut, så nu måste jag börja grogga. Ja, precis. Nu måste jag börja grogga. Jag menar, vad ska jag göra? Så, paus från mig då. Ja. Jag kommer snart tillbaka, men sköt om er så länge och fortsätt ha skitkul diskussioner. Hoppas vi har haft det hittills, jag vet. Jag hoppas ni har det trevligt. Jag kommer snart tillbaka. Hejdå Sanna! Syns som en stund. Hejdå! Yep. Jag fortsätter att försöka klara den här jäkla... Lycka till Patrik, ut med hundarna. Välkommen tillbaka när du vill. Så nu ska vi ta och stänga ner co-host. Inte den. Co-host, nu ska vi se här, vad har vi den? Det var streambossen. Co-host cam, den tar vi bort. Kan vi ta bort den också? Sant med mjölken, skumt. Skummjölk. Ja, men så är det väl alltid. Ena dagen så ska man inte äta det ena och sen så ska man äta det och sen så är det nåde den som överhuvudtaget tänker på att äta någonting som man har velat äta innan. Jag brukar äta det jag tycker är gott. Oftast. Ät inte helst. Sådär. Ät helst inte. Någonsin. Då sårar du ingen. Oj, oj, oj. Den knappen ska man inte komma åt. Då går det åt helvete. Hej. När det här äntligen är avklarat så ska jag ta och köra lite Dungeon Keeper.
Så. Rakt in i laserstrålen är det naturligtvis. När en annan... Nej, det var dåligt. Så. Pang. Oh. Hopp rakt in i raketen, det är ju typiskt. Hoho! Där åkte jag rakt igenom dem. Det var ju en evig tur. Där dog jag igen sen. Nej! En träff. Och så där. Ah.
börjar bli lite otålig nu. Sen måste jag dessutom klara det här under 190 sekunder, vad är det? Vad är det för tidsenhet? Jaha. Planer i helgen så gör jag ingenting annat än att sitta och streama faktiskt. Det här tänkte jag skulle ta och hälsa på brorsan. Han är här med sin flickvän i staden där jag bor. Nu så. Ah, nu ringer... Nej, hon la på igen. Vad är det för skit? Så det ska jag göra. Jag ska ta och hälsa på dem imorgon. En liten sväng. Fika lite. Sen så ska jag ta och repetera imorgon till en föreställning jag är med. Måste jag bara... Dem. Och... Där. Stänga ner den. Själv då, Enkeria, vad ska du göra för någonting? Jäklar vad det tar tid att loada den här gången då. Jag var på rosor, satt 5 timmar och ritade rosor i studion igår, så ska jag fortsätta med det senare idag och imorgon. All right. Ja, rosor. Ja, nu ritar jag inte särskilt mycket. Det är ytterst, ytterst lite. Det händer då och då, så jag har lite vattenfärg tycker jag är roligt. Lite akvarellmåleri. Men jag anser mig själv vara ganska dålig på att rita, så att det blir väl inte någon sån här höjdarteckningar direkt liksom. Efter 5 timmar började det likna ganska bra här, precis. Ja, ja, men absolut. Det är ju jättebra. Chefen vill att du övar. Hej Susanna, går det med Skype egentligen? Jag ringer upp dig. Vad händer då? Ja, hallå? Hallå? Där är du ju. Där! Har du redan varit och köpt... groggvirke? Nu jävlar! Har du redan varit och köpt groggvirke? Ja. Det gick snabbt. Det är min, ja. Det är min rom. Nej, det är det inte alls, det är min rom. Ja, fast... Nej, det är min rom. Alltså, det är ju min rom nu. Vadå nu? För den här var ju...
Den här var ju typ halv när du lämnar, eller typ där den någonstans inte när du halv, lämnar den. Det var mycket, mycket mer i den. Ja. Nu är det jättemycket mindre. Nu är det mycket, mycket mindre. Ja. Oj då. Ja. Oj då. Hopp fan. Så kan det gå. Men ja, vad är det för studio? Famousfools.se. Hon har redan druckit upp allt. Famous Fools. Nu ska vi se här vad det är för någonting. Det får du kolla. Vad är det du har på i bakgrunden, Sanna? Yes. Oj, förlåt. Julian Nath var det. Punkt. Oj, fuck. Ska vi stänga av ljudet där? Så. Ja, men precis. Så. .se. Druckit upp, yes. Jag har druckit upp allt, all groggvirke på vägen tillbaka. Ja, ah, men oj gud. Åh, vad fint. Okej. Det är tatueringsstudio alltså. All right. Men famousfools.se, bla bla. Men vart ligger den här? Du får dra studion? du får dra in på Enkeas kanal här och kika lite på hans videor. Ja, det lär jag väl göra. Lärling i Eslöv. Okej. Okay. Då klickar jag in på din kanal så du kan låta där. Oj, som heter. Skåne! Åh nej! Bob Ross! Fint! Happy little clouds. Happy little tree. Bob Ross är awesome, han. Jag gillar faktiskt inte, upptäckte jag, varför den mörka rollen särskilt mycket. Vilken? Den här mörka morgonen. Oh my god. Nu förstår inte jag. Vänta. Om kunder godkänner det och det är okej, okay. Områden för dig. Ja, du ska streama tatueringen sen. Det är ju något ascoolt. Hallå! Ja, men precis. Oh my god. Auto-follow på den alltså. Ja, men verkligen. Men då kommer du Bob bara... Bob Ross alltså. Du kommer ju vara som tatuerings-Bob Ross. Ja, och nu ska vi ta och tatuera ett glatt litet moln här. We don't make mistakes. We don't make happy accidents. There are happy accidents. Åh, oh, så fantastiskt. Ja, så här, zut. Oh, that was not a mistake. Oops. That was a happy accident. Jag har tatuerat en gång. Jag kom hem när jag bodde i Tranås. Det här är pinsamt på riktigt. När jag kom hem från... Jag kom hem från krogen. Var väl hyfsad i ordning. Så alltså inte jättefull. Men inte särskilt nykter. Nej. Och... happy little asshole on the shoulder. Ja, eller hur? Blir dock på avstånd på grund av blod. Ah, ja. Och när jag skulle gå in... Alltså det här var... jag bodde kvar... Men min bästis granne, jag bodde mitt emot en kille som heter Frans och vi var typ bästisar och typ bytte dammsugare med folk och eller med varann. Och han låg ut och jobbade om dagarna, så varje torsdag, jag hade nyckel till hans lägenhet, så varje torsdag när han skulle komma hem så gick jag in i hans lägenhet, så städade jag allting och så bryggde jag kaffe åt honom och typ gjorde våfflor och grejer, så när han kom hem då var kaffet färdigt, han fick våfflor och vi satt typ och kollade på James Bond och käkade chips. Så. Awesome! Ja, men vi är väldigt bra vänner liksom. Och
Men när Frans hade flyttat därifrån så flyttade det in en annan kille där som hette Fredrik, tror jag. Och den här gången när jag kom hem efter krogen, ja, så precis när jag liksom skulle gå in i min lägenhet så öppnade han sin dörr och, av någon anledning. Jag vet inte om han skulle liksom, åh fan, ut i trapphuset eller något liksom. Men jag har ingen aning. Men han öppnade dörren i alla fall och där stod jag och bara, hej hej. Här. Han bara, åh nej men, och alltså, vi kände ju varandra, vi hade typ sett varandra på gymnasiet och sådär. Så att vi typ visste vilka varandra var liksom. Så han bjöd in mig till lägenheten. Och där satt de, sketfulla och tatuerade varandra. Varandra? Ja. Vad fick han tag på utrustningen? Ja, han, alltså, han är ju hobbytatuerare själv. Han är, alltså, det är så här, han är duktig på att teckna. Men jag vet inte om jag skulle... Men så, alltså det var lite sådär i Tranås. Var man hyfsad på att teckna, då köpte man en tatueringsmaskin. Och så satt man och tatuerade varandra på fyllan. Det var liksom, jag är väldigt glad att jag aldrig ramlade in i den trenden. Så för jag har ingenting, inga tatueringar. Så ja, men i vilket fall som helst. Så i vilket fall som helst så undrade han ifall jag ville tatuera. Ja, just det. Honom. Ja. Och jag bara, alltså, jag har aldrig någonsin tatuerat. Jag har ingen aning om, alltså, hur nålarna beter sig eller hur någonting. Alltså, jag vet inte hur man gör. Liksom. Kommer de tillbaka? För i helvete. Och han säger till mig att det gör ingenting. Kör bara. Och jag bara, okej, vad vill du att jag ska göra? Vad vill du att jag ska tatuera in då? Liksom. Och han bara, nej men typ vad som helst då, det spelar ingen roll. Typ så här. Så jag tatuerade in en missbildad drake på hans axel, eller skuldra, typ. Och sen signerade jag den med SL. Okej. Okay. Så han har en jätte... Låt bild på ful... den. Eventuellt har jag det. Ja, men snälla, skicka den till mig. Jag vill se. Jätteful! Är den? Ja, vad fan, kollar du på Bob Nu ska Ross? Vi se här. Pluggar allt nu, men blir studio för min del. Allt är enligt regler och lagar. Inget hemmashops. Grejen är ju den att jag är grafisk designer och företag så känns naturligt steg. Ja, just det. Nej, men jag gick in på Enkeria där, så det ja... Ja, men du måste ju vara inne på min kanal för att få squids. Okay. Squids? Ja. Man får squids när man är i min kanal. Vad betyder det? Det är min valuta, det är så här loyalty points och grejer. Om du scrollar ner så ser du att jag har... Du ska se här. Du var 114. Är det mycket? Du är nummer 2 på listan. Nej, nummer 3. Vem är Ravlorbop? Det är du det. Ja, det är min mått. Jag vet inte hur det funkar än, så jag håller på och lär mig. Jag är ju som nummer 2. Enligt mina beräkningar. All right. Längst upp är electrical skateboard. Hade power på min, men det gör inget. Ja, nu händer det något här, så nu tappade jag all... vad heter det? Samtalet i chatten tappade jag bort nu. Kommer du ha ljudeffekter igen sen? Electrical armbot. Jaha. Okay. Ja, jag håller på att lista ut hur fan den där... Electrical tror jag är en Twitch... Inget hemmashops. Nej, men håller med lite om det här med hemmagrejen. För så blir det blir bara en massa kladd när man gör hemma. Alltså, det finns ju absolut, har man ju liksom polare som är talangfulla, som är duktiga. Men det blir inget bra liksom. Grafisk designer och ha företag, så det känns det som ett naturligt steg. Ja, just det. Have a power for me. Yes. Så. Förlåt. Det gör jag med. Det är up to speed. Ta
tanken är då att du ska skjuta honom liksom. Precis, ja, men det är okänt alltså, man vill veta vad det är för något, och man vill även om det är bra kvalitet, så finns det liksom ingen, alltså det finns ingen instans man kan kontrollera det. Man vill ju att det ska, att någon annan ska liksom, ja, nu vet jag här att det här är autentiskt och bra och funkar, för det är bekräftat av andra. Mm. 500 kronor fast, för en hel bygg med bläckförgiftning är ju billigare än en 5000 kronor hel bygg ordentligt. Ja, jo, det är billigare, men jo, absolut. Men jag menar, den för 500, där den kanske är off, den kanske är fel. Det, alltså, jag känner att jag vet, alltså, jag känner lite att ju mer jag betalar, ju mer kvalitet får jag. Det, alltså, jag vet inte om det är någonting som liksom blir graden på en. Välkommen tillbaka, hey, Scarecrow! Scarecrow! Ganska fräckt också, jag kan neka kunder med, det är ovanligt. Men jag får som tatuerare rätta folk när det gäller utrustning. Så, ja, ja, men det måste du ju kunna. Alltså, som, tänker jag, som proffs måste du ju kunna göra det. Och alltså, styra in folk på rätt väg. Jag fick ett erbjudande att jobba som piercare på en studio uppe i Dalarna. Och jag sa det att jag har ingen utbildning. Jag har ingen aning om vad jag skulle göra egentligen. Alltså, du kan liksom inte anställa mig som piercare, för jag har ingen kunskap om det. Jag vet att jag tycker att piercingar är fräckt, och att jag tycker om det. Jag tycker att det är estetiskt, alltså så. Och jag tycker att det är fränt. Men jag har ingen som helst utbildning. Jag vet inte hur man piercer septum piercing. Jag vet inte hur jag, alltså, som att pierca bridge eller snake. Alltså, jag vet inte hur man gör. Jag vet inte vad det går för nerver liksom. Ja, men precis. Allt ska antingen kastas eller steriliseras. Jag vet inte hur man gör det. Jag vet inte hur man steriliserar sina verktyg. Jag vet ingenting. Du kan inte anställa mig som piercer då. Du hade ju kunnat utbilda dig visserligen. Den här killen, ja, nej, men alltså, jag skulle ju bara pangbom. Jag skulle ju jobba där som piercare. Ja. Och det, alltså, så. Utan utbildning, utan någonting. Jag skulle ju bara vara där. Typ. Mm. Och jag... och när jag sa det till den här killen liksom, att ja, men alltså, jag har ingen utbildning, jag har ingenting. Och då säger han att nej, men det lär du dig. Ja, just det. Så, ja, jo, men jag träffar nerver i 4 kunder och sen lär jag mig att den nerven sitter där. Eller va? Vad menar du ens? Så jag tackade nej till det jobbet. Vad var det du skaffade för virke då, Susanna? Fråga Scarpro. Och min Captain Morgan är... Alltså, den är ju inte din längre. Den är min. Den är slut snart. Ja, den är min. Du får köpa en virke fixat. Tänker ändå, varje kund kommer in, blir gaddad, blandas med färg, nål, utrustning, stol. Ja, alltså, det är ju... Vi har 2 lager säkerhet, bra grejer därför jag går in på att det känns på sig. Gud, bara kolla, here we go. Där. Ja, det är lite svårt. Jag är redan lite brusad, så att nu... Det är bara jag som är nykter. Nu är det kört. Nu kommer jag sitta och babbla om jättekonstiga saker i alla fall. Inspelat kommer det bli också, Susanna. Oh my god! Och så kommer jag kolla på det här sen och bara, nej, pinsamt. Och usch, så jag ser ut. Det är nog ingen fara. Ja, oh, det är... Here we go. Kubakola. Nej, det är vanligt. Så pratar jag med min nya konstnärskompis. Ska vi göra lite reklam för John Kullman. Han, det är väldigt, väldigt vacker konst. Jäklar vad duktig han är. Det är helt sjukt. Det började snacka med honom för ett tag sedan. Och föll hejdlöst förälskad i hans konst. Jättevackert. Så gå in och kika där.
Har än så länge lärt mig regler, lagar, rengjort raglar, områden. Raglar, ja. Det är vad du gör. Toaletter, inklusive diskat, ritat, kollat tatueringsbilder, läst företagsregler igen, fixat stationen, tagit bort från stationen, handskar på skitiga saker, ingen handskar på rena saker, ha koll. Ja. Kom i kapp, för fan. Alltså, nu har jag ju druckit upp typ en halv flaska vin redan. Tänk på att jag är lättpåverkad, jag är en liten tjej. Ja, men det är väl, alltså, är man lärling så är det väl såna grejer som man får göra, helt enkelt. Eline skulle ju tatuera. Jaså? Ja, och hon gjorde ju det också. Hon tatuerade ju ett tag liksom. Men hon är ju, alltså hon kommer ju liksom också från, hon har ju talangen verkligen, hon är jätteduktig. Och hon kan ju tatuera också. Det kan hon, det lärde hon ju sig. Sånt lär man sig ju. Ja, just. Nej men hon lärde sig, men hon lärde sig liksom på, alltså hon lärde sig inte genom att tatuera fyra människor, utan hon lärde sig ju på andra grejer först, så att säga. Andra saker, saker också i samma förpackning. Jag vet inte hur hon gjorde, men hon tatuerade liksom inte, började inte med att tatuera på människor, utan hon gjorde ju Tony från Dalarna. Mm. Han har ju typ Corpse Bride och grejer på vaden. Mm. Det har ju Eline tatuerat. Till exempel. Ja, just det. Fix in, eller... Jag är inne på min andra 70s, men herregud, hur mycket behöver du egentligen? Jag kan inte dricka, alltså dricker jag en 70s, då ligger jag ju kräks. Det är liksom, men, det funkar inte riktigt så för mig. Vad är sån låtsashud gjort av då, tänker jag? Nu ska och så vi nästa vecka, eller nästa igen, ta loss maskinerna, fixa den, sen blir det mer om alla olika nålar, färglära och sånt där. Ja, det är klart. Ett år innan jag egentligen får tatuera på låtsasskinn. Två år innan jag kan gadda till lärlingspris. Och tre år innan jag kan ta fullpris. Ja, just det. Okej. Andra skönt för helvete. Nu vet jag redan. På grund av att jag är företagare och estetare. Ja, men precis. Man får mycket gratis som estetperson. Har crashkurs också. Två år. Ja, absolut. Ja, just det. Du är inne på ditt fjärde glas Cola Zero. Oh my god. Oh my god. Det är så jävla coola. Ja, det är andra gången jag fyller på min vattenflaska. Mm. Oh my god, Valfred. Du är också ganska hardcore. Corpse Bride är en jättebra film, men jag tycker att den är lite... Den är bra. Jag tycker att The Nightmare Before Christmas är en så pass mycket bättre film. Gillar The Nightmare Before Christmas? Ja, men precis. Ja, exakt. Men du ska väl inte jämföra de två egentligen? Jag tycker inte att man ska göra det. Det är två stycken helt olika filmer. Nej, det är inte. Det är två stycken nästan exakt likadana filmer där Corpse Bride är den bleka kopian. Därför att det de gjorde det var att, Nightmare Before Christmas, den har en bra following. Vi ska göra en till likadan med Tim Burton som skapade. Jag vet inte, han regisserade Corpse Bride, eller hur? Han producerade bara Nightmare Before Christmas. Och sen så har vi Danny Elfman som gör scary musik. Det är exakt likadant. Ja, fast jag kopplar inte ihop dem. Jag drar inga sådana paralleller mellan dem. För att det är två stycken helt olika filmer. Två stycken... Alltså, nej, men grejen är att i så fall kan du lika gärna säga att det är en grej med Edward Scissorhands. För att vi har Johnny Depp i huvudrollen, Danny Elfman har gjort musiken och Tim Burton är också med. Alltså, för mig, det är inte alls samma sak. Fast det är inte samma sak. Därför att i Corpse Bride är och The Nightmare Before Christmas, det är två filmer gjorda av Tim Burton med Danny Elfman. Med stop motion. Med ungefär samma tema. Nej. Med visst, det är döden och skelett och grejer.
Nej, jag håller helt, jag håller inte med om det här. Men då har du fel. Du kan vara fel. Ja. Jag drämmer till dig i huvudet med min, vad heter det? Med min film. Klara av bossen här nu, varför har du inte klarat av bossen än? Kör det. Med min filmkunskap. Tim Burton är bra. Tim Burton är bra. Tim Burton var bra. De säger ju att hunden i en är ett hundspöke i en annan film. Ja, Zero är med också. Men vad fasen. Den är bra. Ja. Tack så mycket, Scarecrow. Spark, ja. Handlar om kärlek och trams. Vad heter den som de gjorde? Som finns med som en kortfilm. Frankenweenie. Frankenweenie, ja. Oh, fan vad bra den är. Den är riktigt välgjord. Mm, den är fin. Jag gillar när man kan se den här gravstenen på någon som har begravt sin lilla katt och så står det Goodbye Kitty på den. Ja, eller hur? Det är roligt. Batman, mycket bra. Ja, Batman är också väldigt, väldigt bra. Jag är förtjust i Beetlejuice. Jag gillar Beetlejuice. Beetlejuice och... jag blev väldigt besviken på Alice. Ja. Väldigt besviken är jag faktiskt på Alice. Ninja Turtles. He-Man! And the Master of the Universe! Grayskull. Vad ska vi göra nu, Beetlejuice? Jo, men du, nu. Ja, en kanske eventuellt. Och det skulle vara en uppföljare, eller hur? Ja, visst, ja, eller hur? Jag tror jag har läst det på IMDb. Vet du att jag var på väg att köpa cigaretter på Pressbyrån och bara, nej, jag ska ta några cigaretter. Svinbra. Det var jättesvårt att säga nej, jag ska inte ha några cigaretter. Vadå, frågade de? Bara, jag får det lov att vara något annat, cigaretter kanske? Nej, men jag stod där och tittade. Ja, men precis. Through the looking glass, fy fan. Nej, jag är jättebesviken på dem. Nej, men jag stod och tittade på cigarettpaket, eller liksom cigaretthyllan och bara... Ska jag inte? Och så sa jag nej. Nej, det ska jag inte. Och så stoppade jag i kortet fort som fan. För att jag inte skulle hinna ångra mig. Ja. Och då sa hon att nej, det är lugnt, jag vet hur det är. Och jag bara, nej, jag ska inte ha. Och hon, nej, du får inte. Tack. Det var roligt. Det är Mr. Talliman. Ja, just det. Det är jag. Daylight come and me wanna go home. Ja. Skål. Nej, Alice blev... Jag såg ändå första Alice-filmen på bio. Faktiskt. Och kände liksom, skitpepp. Och bara, nej my god. Ja, ni tillbörde någon film och allting. Och var ju jätteglad liksom. Och när jag gick ut från bion så kände jag lite så här att jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här filmen. Jag tyckte det var väldigt mycket ögonpet, kommer jag ihåg. Det var den andra filmen, va? Nej, den första filmen. Den, alltså, första... Alice. Vad den nu heter. Alice, bara kanske. Den första filmen har jag på DVD. Och sen såg jag... Sen såg jag att den andra filmen hade kommit ut också, liksom... Den är inte andra filmen som är Through the Looking Glass. Sätt katten som tattoo från Alice i UV-färg. Se bara ledet och ögonen samt nosen tills man kör UV-lampan där till. Nej, vad fräckt! Jävla coolt alltså. Gud vad fränt. Det är precis en sån som jag skulle vilja ha. En sån tattoo. Så jäkla intressant. Nej, alltså jag... Jag känner att det är en bra story och sådär, så det hade absolut kunnat vara en schysst film. Men jag känner att hon som spelar Alice, hon är inte en duktig skådespelare. Och det förstör väldigt, väldigt mycket för mig. Hon övertygar mig inte. Nej. Jag
Ja, men bara som den grejen, det är någon gång i filmen där hon ska liksom att jag har gjort det här och det här och det här och det här. Nu minsann tar du mig dit jag vill. Så. Alltså hon ska vara lite, det ska vara lite power, det ska vara lite lite uns liksom. Och hon bara I have walked la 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 la. La la la. Det blir lite uddlöst så att säga. Ja men verkligen alltså. Det spelar ingen roll vilken, alltså vad hon än säger så har hon exakt samma ansiktsuttryck och exakt samma känsla i rösten. Ja. Det är inte bra helt enkelt, tycker jag. Många undrar vad som hände med det. Johnny Depp, ja, han gjorde ju det gamla vanliga, det han brukar göra. Ja, men typ. Det är så att de som blivit gaddade av det är uppskrivna för både det ena och det andra gällande medicin och läkarkontroll. Om några år vet man säkerhet, UV-färg är okej eller inte, därför det aldrig kom igång, är det okej? Kommer det tillbaka starkt? Ja visst, men det är väl lite det jag kan tänka också, att UV-färg är lite... Det är lite tvek om jag vill ha det i kroppen liksom. Ja men hon i Twilight är precis jävla likadan! Det är så här. Kirsten Stewart heter hon va? Fy helvete vad tråkigt. Jag tittade, har ni sett den filmen Snow White and the Huntsman? Nej, jag har inte sett den. Det sämsta jag sett alltså. Det var jag vågar inte se den. Nej men alltså det var bland det sämsta jag sett någonsin. Jag kollade på den med en polare i Växjö. Alltså vi var väl inget särskilt sådär liksom. Vi tittade och sen så kom det igång liksom och det kom liksom till en poäng när jag satt och bara, vad är det här? Och sen så tittade jag efter något sådär särskilt tillfälle, för jag visste inte om min polare gillade den filmen eller inte. Och jag ville liksom inte förstöra någonting för honom. Genom att liksom sitta och sucka eller... Ja, eller var den där gnälliga. Ja, men liksom. Precis sådär. Utan då, jag tänkte, ja, fine, gillar han den så är det ju bra. Men det kom ett tillfälle, jag kommer inte ens ihåg vad det var. Men det var någonting som hon, Kirsten Stewart, gjorde. Och vi bara tittade på varandra så här samtidigt, vände vi oss mot varandra och bara tittade. Och då såg jag i hans ögon, i ansiktsuttryck liksom att... Wow, okay, what the fuck is this? Du tycker lika illa om den här filmen som jag gör liksom. Oh. Ja men, alltså, nu har jag inte sett Snow White and the Henchman. Jo, jag har sett The Henchman, typ... Huntsman. Huntsman, okej, okay. Whatever. I don't really care. Och hon, i slutet så ska hon hålla... Kirsten Stewart ska hålla liksom ett brandtal. Nej, vilken länk? Jaha. Jo, där är det. Ja, den längre upp. Hon ska hålla ett brandtal i slutet liksom. Kom igen nu alla tappra män. Och nu ska vi liksom köra loss här. Ska hon göra det? Ja, jag vet. Det är helt vansinnigt. Och sen så säger hon det hon gör det. Och sen var det inte mer. Okay. Det är så lame och cringe. Alltså, jag dör. Det är så cast. Det är så nej, cast. För att svara på det, jag pratade inte om hon i Twilight, men hon är absolut också där. Och jag kan tänka att skådisen, hon som är med då i Alice, nu pekar jag däråt för att det är där min DVD-hylla är. där borta. Nej, ja men alltså hon som är med i, jag vet inte vad hon heter, i, alltså hennes riktiga namn, jag vet inte vad hon heter. I Alice, ja. Men jag känner att hon är likadan, hon är lika jävla känslolös. Hon rör sig okej, men det är precis som att ingenting påverkar henne. Hon kommer till det här underlandet, jag menar alltså... Och hon möter en massa konstiga saker och hon reagerar inte på det överhuvudtaget. Hon bara läser sina repliker. Och för mig blir det platt och det blir tråkigt och det blir ingenting. Och så dessutom så ska hon, som ni säger, dra det här power talket i slutet. Att jag har gjort det här och det här och det här. Och nu jäklar tar du mig till drottningen och nu jäklar tar vi den här striden. Nu power, goddammit liksom. Ja. Och hon bara liksom, nej. Ja, helt vansinnigt. Scarecrow, okej, vad tycker ni om Justice League, a.k.a. Superfriends? Jag håller faktiskt, jag har inte koll på dem riktigt. Jag såg Batman versus, nej men är det dem? Batman versus Superman. Det är Justice League, första där.
För den var ju hemsk. Jag ska se. Det var också riktigt, riktigt dålig film. Alltså, det var action. Jag kunde uppskatta lite action, men det var verkligen... Ja, det är Ben Affleck. Ja, nej. Nej, det var fel. Det var det. Slöbollen, han sprang och coolt. Alltså, ja, det var ju verkligen inte roligt där, alltså. Nu ska vi se här. Vad fan är det här? Vi får se vad Venom gör. Jag tror inte att Venom kommer att leverera någonting särskilt. Det är skit. Nu kollar jag på trailern. Jag ska bara se om jag har sett den. Men jag tror inte att jag har gjort den. Men den har inte kommit ut än, va? Den super... Eller jo, 2017. You said that like it explains why there's a total stranger sitting in the dark in my second favorite chair. Is that a fight with us? Oh, Jason. More or more less. Heh, det är en jag kan ladda ner en cam. Alltså, tyvärr är det ju lite så... Nej, jag har inte sett den. Justice League har jag inte sett. Du menar den som är från 2017, antar jag? Nej, jag har inte sett den. Aquaman. Alltså, vad gör han för nytta ens? Han är snygg. Är han? Alltså, det är ju Khal Drogo. Aha, okej. Okay. Jag är lite mer så han... Jason. Det är det han gör. Det är lite mer min grej. Svartvit. Ryskt tal. Precis. Och jag, bara för att säga det, länken kom fram, jag såg tatueringen. Jävla nice. Jag har inte sett Justice League, så jag kan inte svara på vad jag tycker om det. Men jag ska fixa hem den väldigt lagligt och titta på den så här. Så får vi se vad jag tycker om den. Who'll be my brother species on YouTube? Okej, jag får kika på det. På tal om rörelse, hon vet att drottningen är ärlig, så fan cool alltså, i den filmen. Ja, jag gillade faktiskt inte henne riktigt. Är det hon som är... Ja, så här, jag var inte så... Men å andra sidan, alltså, det var många karaktärer i just Alice som jag inte var särskilt förtjust över. Jag var inte särskilt förtjust över Helena Bonham Carter som The Red Queen heller, eller Queen of Hearts. Jag tyckte inte att det klickade riktigt. Jag tror snarare att hon skulle ha varit The White Queen. Faktiskt. Jag tror att hon hade gjort det bättre. Alltså. Hon, vad hon nu heter, som var The White Queen. Hon, ja. Alltså, hon gjorde väldigt bra jobb som så, men hon var väldigt... Superman som såg slöbollen och sprang kort med allt. Se den inte på bio. Nej, okej. Hyr den eller se den från en rysk sida. Skurken var bättre än väntat. Skakig cam i svartvit med rysk koreansk text. Har ingen drink. Har ni ingen drinklek ni kör? Nej, vi har bara... Varje gång Ravlor dör. Ja, så dricker vi. Ja, det kan vi göra. Varje gång han får game over. Varje gång han dör, så dricker vi. Ja, han är snygg. Jason är snygg. Om det är honom vi pratar om. Fixa hem, right? Finns det något på Netflix? Ja, eller hur? Tacos, Venom. Se inte på bio. Nej. Däremot, jag tänkte på det förut.
Suicide Squad såg jag kom ut på Netflix. Och jag bara, ah, på Netflix, fan vad schysst. Ja, men jag har hört en massa bajs om den. Men jag menar, man kan ju inte lita på andra människor, utan man måste ju se filmen och ha en åsikt själv, tänkte jag. Mm. Så den här ser vi. Sånt jävla slöseri med tid. Jag förstår inte handlingen. Jag förstår inte vad de ville berätta. Jag förstår inte vad... Nej, alltså jag förstår inte filmen. Helt plötsligt får vi story mellan då... alltså, för vad jag förstod så skulle det här vara lite grann en kärlekshistoria. Lite så inbäddat i action. Och då den här kärlekshistorien mellan Jokern och... Vad heter hon? Harley Quinn. Precis. För det var det som var det liksom ju... själva grejen. Och det är och jag så menar... konstigt. Därför att det är fungerligt. De är inte så... Jag gillar kärlekshistorier. Jag tycker det är trevligt. Jag tycker det är mysigt. Och alltså, och just Jokern och Harley Quinn lär ju vara en sån udda, konstig kärlekshistoria. Så det kändes ju lite intressant där, tyckte jag. Att få den storyn. För jag läste inte så mycket serier så... när jag var liten. Det var typ Kalle Anka, var typ inte så mycket mer. Och Bamse. Men jag menar serier som typ Spindelmannen och så här, det har aldrig fascinerat mig. Jag gillade Batman, men då var det liksom filmerna som jag föll för så. Så att ja. Och ja, men precis, Enchantress, jättefin CGI, absolut, håller verkligen med om det. Och nej, det är just det. Har ingen aning om vad det handlar om. Vet inte vad är grejen. Vad är historien här. Oj, nu händer det här. Wow, shit. Och nu fick vi lite backstory från deras terapeutsamtal. Va? Det var jätteförvirrande. En jättekonstig film alltså. Ja, men precis. Just det här med handen. Så jäkla snyggt. Det var jättefint. Det var en som skulle vara den nya Jokern nu. Ja, men... Man... Du drog, jag får snacka... dricka. Ja. Snacka väldigt mycket skit om Leonardo DiCaprio. På många ställen har jag sett. Men drog, jag har... Dricka. Ja, men jag håller på. Jag pratar ju också. Nu har jag druckit, så. Drick, han tog. Man snackar väldigt mycket skit om Leonardo DiCaprio, men han är jävligt bra. Det är en jävligt kompetent skådespelare. Han är väldigt, väldigt duktig. Jag respekterar honom, alltså. Han är cool. Han kan göra väldigt många olika roller, alltså. Han är djup, alltså. Han är bra. Mer än vad man liksom kan tro. Dog du igen? Ja. Nu får vi dricka igen. Vad hände med Dungeon Keeper? Vi skulle streama Dungeon Keeper bara på idag. Ja, så fort jag har klarat av den här. Okej. Okay. Prata med en skärm känns som en tegelvägg, eller hur? Varje gång jag snackar med folk så känns det så med. Ibland. Och så är man skit inne i det man vill säga. Och så bara noll reaction. Jag bara, nej, okej. Vad jag sa var intressant. Ogillar Leonardo endast i sjätte klass då alla brudarna snackar om Titanic. Ja, just det. Ja. Men grejen är också, det är också en sån grej med Leonardo DiCaprio. För man tyckte han var söt när man typ gick på mellanstadiet. Nej, ingen pratade tillbaka till mig. Typ man gick mellanstadiet, tyckte man att han var söt och alla var kära i honom. Mm. Och sen växte han upp och så tänkte man kanske lite så här när man är vuxen att ja, men nu har han växt till sig, nu är han nog snygg. Men så bara fortsatte han att vara pojksöt ändå. Fast nu tycker jag verkligen inte han är pojkig alls. Jo, jag tycker fortfarande att han är pojksöt. Nej, men han, med skägg så ser han ju lite... Vad heter det? Han har
fått lite vikt i ansiktet. Mm. Alla håller med, vi sitter och applåderar när du gör bra ifrån dig. Fråga din bror, han vet. Okej. All right. Bra, Sanna. Vad har jag gjort? Såg du, Valfrid, såg du mina... Men jag har skapat ett nytt folk, sa jag förut. Såg du dem? Nej. Nu ska jag visa dem för dig. Jag är jättestolt. Nytt folk. Titta här. Titta, ser du? Ja. Vad är det då? Det här, den som jag håller upp nu med pärlvingar. Ja. Det är Dri. Ja. Och det här är överste prästinnen. Mm-hmm. Så, jag har gjort dem själv. Jag är skitstolt. Det är mitt konstprojekt i skolan. Jaha, asfina. Det är alltså ryggkotor från en räv. Jaha, har du använt dem? Ja! Som jag har limmat på huvud och vingar och annat bös på. Målat har jag gjort också, givetvis. Awesome. Lodis DiCaprio. Ja, lite så. Mm-hmm. Gudkomplex bubblar fram. Det är en merit på CV. Digerdöden med en tandborste. Mm-hmm. Ja, det är ja, standardsvar från Valfrid. Mm-hmm. Mm-hmm. Det är kotfolket, Valfrid. Kotfolket. Mm. För de är så kota. Nej, därför att de är gjorda av koter från en fucking räv. Ja, just det. Mm. Så här ser de ut när de är omålade och bara huvudet på. Coolt. Jag har några av de där rävkoterna hängande. Har du? Knuckle people. Ja, jag har det hängande i mitt bälte när jag medeltidar mig. Ja, okej. Okay. Jag har ju skallen. Rävskallen har jag. Och sen tyvärr så gav jag bort käkarna. Nej, till vem? Till mitt ex. För han höll ju på och gjorde en massa, vad heter det? Ja, men han ristade ju i, vad fan heter det? Alltså etsar eller vad ska man säga? Ja, jag vet inte vad det heter, jag kommer inte ihåg nu. Men ja, han ristade liksom i, graverade. Ja, graverade. Ja, gjorde han. Tatuerade han. Och gjorde det, liksom, han gjorde ju det i metall först och sen gjorde han det i ben. Och jag har för mig att jag gav bort dem till honom. Jag tänkte jag skulle höra av mig till honom och fråga ifall jag gav dem till honom eller om han liksom fick låna dem eller liksom. Jag kommer inte ihåg, men de var ju skitcoola för jag hade två stycken, alltså bägge två så. Ja. Till underkäken där det satt där rävtänderna fortfarande satt i, det var skitfränt. Ja. The knuckle people. Ganska fräckt som sagt. Ja, eller hur? De är skitfräna. Jag är jättenöjd. Själv bara jag har de fyra nya turtles här någonstans med en magnet på sidan. All right! Repar listan. Graverar jag. Ja, precis. Köttar in. Hardcore scratch. Blodet. Jag blev utbjuden här till The Rock Bar. Så, har du lust så kom förbi. Det är Rocky Horror Bar. Tyvärr. Utan bara The Rock Bar. Det är Rocky Horror Picture Bar.
Det hade ju varit coolt om det hade funnits. Ja, det finns säkert någonstans. Säkert. Inbjuden eller utbjuden? Inbjuden, mer, eller ja, mer sådär informerad skulle man ju kunna säga. Jag åker till The Rock Bar. Du gör som du vill. Hojta till om du kommer hit, det vore kul, typ så. Det var ju romantiskt, Susanna. Alltså, det gör inget att det inte var romantiskt, för det är Vincent, så. Ja, okej. Okay. Det är inte så, det är inte särskilt romantiskt liksom mellan han och mig. Det är väldigt oromantiskt till och med faktiskt. Ut är personligt, in är personligt också, fast då vill de att man kommer. Det är jättekul om man har snuskig fantasi. Ut är som date, in är allmänt, ja. Okay. Ut och in och ut och in. Dra skinnet framåt, bakåt. Men nu vill jag spela Dungeon Keeper, Varfrid. Det där går inte. Här är nu då! Nej. Dungeon Keeper! Vi testar Dungeon Keeper och se om det funkar idag då.